filma. Ja, hör du det, vad fru tjejerna? Här bärnen, bajskorv. Vilken är okej på Facebook? Ja, Facebook och Facebook. Facebook och Facebook. Det här är ingen hit. Åh, den här hotmailen. Erik! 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 Åh, vi är bakom, vi är bakom. Vad ska vi ha i barnen här heter? Vi är bakom. Titta på Anna. Erik, Erik, den duktiga målvakten. Skicka den till honom. Han har inte sett på. Ja. Åh, den där satt bra. Jag är inget mer på det här inte. Du, peta inte på honom. Åh, dräggen. Peta på honom. Härligt, härligt, Herman. Slå! Erik, har du skrivit autografer? Ja. Bra, fortsätt. Det blev din autograf då. Nej, det fick jag också. Så du får hans också. Slå! Aj! Oj, det där är ju då. Aj, aj, aj. Det är ett bra stopp. Helvete, man får ju ont i armen här, vet du. Nej, Om ditt jävla öra kommer. Filma Erik då. Akta, du ska ha sin influensa. Vad gör du, Kosta? Vadå? Nej, för helvete! Bögar! Nej, men killar. Vad gör du? Arskar det unge! Kom igen! Ja! Det är djup! Vad fan har tagit pris nu då? Du filmar mig! Jag har ju sett en kopp upp. Jag lovar att Sverige är